Hej allihopa, välkomna tillbaka till min kanal här på Youtube! Jag har märkt en sak att här står mina Gucci Goo hela tiden. Jag ska ta med mig en ut här för att... Du, du ska inte vara där inne! Jag vet inte vad... De lockas båda två in hit, jag vet inte vad det är. Är det vatten? eller något, något träslag eller någonting. Men du ska vara här ute, jag får göra en grop åt dig annars. för du inte ska skärpa dig. Idag har jag en plan, det jag har suttit förberett nu i två timmar och sen har jag kikat lite i single player och provat i creative mode hur man kan göra just den här maskinen jag gjort efter. Jag ska göra en mobbfarm som ska fånga in mobessens, vilket är sånt här faktiskt. Så här XP, eh, flytande XP grejsmojs. Så vi ska eh, få mobbessens in till en, nu ska vi se, en sån här autospåner så jag ska kunna spåna fram mina Orr mina diamantfår. Och sen ska de åka på rullband och de ska högerklickas med en autonomous activator. Och jag kommer då få ut eh, diamant -ore som jag kan skicka in typ i en pulverizer eller i en draconic chest. Jag tror jag har en draconic chest över här faktiskt. Där har vi en sån. Så det, det kan vi nog sätta ut ute sen. Så vi tar en titt här på hur det ser ut här ute. Hur... Vad oh gäspar bläcket? Gäsp... <laughs> Bläsk... Jesper? Här ska vi sätta ut en liten sån här. Nu ska vi se. Eh, där, spawner. För att här har jag nämligen tagit fram en spawner Från en liten dungeon som jag varit nere i. Vi måste kolla här under också och komma på ifall det står några hemska grejer där. Nu ska vi se. Eh, smutt! Så, det är skelett i den. Okej, okay, ja men det får duga. Då kan jag få lite ben samtidigt också. Eh, nu ska vi se. Det jag hade tänkt det är att jag ska först bygga in det här och sen ska de åka ut på rullband härifrån då. Så om jag börjar bygga upp lite smått här runt. Bara för att kunna täcka in det. Det ska bli ganska högt också. Men vad håller jag på med där? Så. Eh, men jag är snart tillbaka då jag har byggt lite murar runt här så ska vi se hur det går till. Sådär, nu har jag sovit så det är dag igen och vi ska se här hur långt jag har kommit. Jag har satt glas här nere och sen har jag cobblestone här då. I den här höjden här. Bara för att kunna släcka ner lite under här. Jag, jag tror det ska funka så är jag är osäker. Eh, det är alltid så här, jag bara testar mig fram till olika saker. Så här var det inte jag gjorde i single nämligen. Men då hade jag eh, eh, lite färdigt. Nej men det här funkar ju inte. Jag ska se, kanske. För det, det jag tänkte göra nu är att täcka över här. Och då hoppas jag att det ska bli asmörkt här inne. Annars får jag ta bort glasen så får vi hoppas på att det, det funkar i alla fall. iallafall. Uh, ja, precis där kommer det såna ja. Bra skit. Undrar om det är tillräckligt mörkt för att det ska.. Uh, för att det ska spåna jättemycket. Eller om det bara är en i taget. Vi får se. Jag tänkte i alla fall sätta ut sådana här Conveyor belts nu. Och då ska det ju färdas i den här riktningen, hitåt. Eh, och för att de ska kunna vara på den här hela tiden. Så måste jag trycka in Sån här. Jag ska flyga lite här tror jag, så blir det enklare. Sådär. Så, så nu kommer de, de... De som hamnar här ute, de som spårar här kommer glida in då till mitten. Eh, och då är det då att göra så här, antar jag. Så kommer alla här bak glida bort dit också. Och alla som kommer här glider in åt vänster. Så nu tar vi bort den här. Och Så ser vi ifall det börjar spåna någonting. Ifall de kommer ut här. Där kom det ett ska vi se. aj! aj, aj. Sluta! <laughs> och han, eh... Ja, ah, där kom han ut. Okej, det okay, var lite lagg. Eller, han fastnade typ bakom väggen. Hmm. Jag kanske inte får ha ett brett där. Ja, ah, vi provar det i alla fall. Annars får jag bara breda ut den här. Bred väg för här. Så ska de gå hit och sen ska de eh, dö här. Helt sonika. <laughs> och då ska vi sätta ut en grinder där och den är med grinder in ditåt. Vi ska även hämta eh, elgrejerna. Jag har laddat upp en batteri här. Jag har förberett lite, jag hoppas att det räcker med ström också. För de här är ganska snabba och så. Så här är ett, vad är det, 3.2 miljoners batteri. Som jag tänkte använda. Shit vad hackar det hackar här man nu. Eh, jag ska. Förutom att sätta upp en skräp där och slänga ut pilen. Så ska jag göra en ny sorts, ett nytt sorts nät. För det här nätet som jag har här, det funkar inte att lägga i autospånen. Utan man måste ha ett annat sorts nät. Som ser ut såhär. net eh, Så då får jag helt enkelt trycka ut mitt orchip Och sen får jag... skjuta eh, iväg mm. och fånga den på nytt i där Så. Och den kan man då använda i den där. Så nu ska jag hämta den. Oj, det var jag. Eh, vi tar Fast på den. Så det är bara att det är därför den heter sprutyxan. För att det var sprutad. När, när man slår på saker. Nu får inte jag plats med allt här. Det var ju dumt. Eh, det var jättedumt. Varför <laughs> jag inte innan? Ah, jag får sätta ut dem här igen. Lite tillfälligt såhär bara. Eh, så får jag gå ner och lägga ner skiten här i I kistan. Det är som jag inte behöver. Eh, typ glaset kan jag lägga där. Eh, sista där. Den där kan jag på mig i alla fall. Eh... Uh, el behöver jag. Ja. Vad fan ska det för? Den där tänkte jag ju mat av sen och göra pickles av Eh... Uh, klicken behöver jag inte. Äh, uh, jag får hämta lite i taget. Så det gör vi. Uh, så tar vi med batteriet ska vi ha här då. Och då ska vi ha någon central där jag kan bara ta el ifrån egentligen. Det är ju om jag sätter dem här. Uh, för jag ska ju ha el både till den här och till autospånen. Autospånen kan vara någonstans här framme hade jag tänkt mig. Så om vi sätter.. Äh vi sätter den där, det blir skitbra. <laughs> Lita på mig, jag är en doktor. Det är så man säger. Så tar vi el släddarna. Här Ska vi se om allting går enligt planerna. Jag tror jag har någonting på g här, i alla fall Det funkar det är Creative. Och det lär vara samma här nu. Så tar mer såna här. De här genererar grymma mängder ström. För så billigt pris. Två såna här kan, kan dra ström till en eh, digital miner. Om man så vill. Nu ska vi se, nu har vi input där. Nu har jag glömt vilka som är outputs på de här. För de, de här är lite mer Uh, de är så osäkra på vart det är som är upp och ner och fram och bak och sådär. Så vi så ska testa. Är det där rätt? Nej. Är det där rätt? Nej. Vart blir liksom.. vi ska se, Om jag sätter den härifrån. Då lär det bli den sidan här Så. Och då är.. Då borde ju.. Den. Vara input, fast det är det inte. Jag återkommer. Hmm. Här är en sak jag inte fattar. Nu uh, ska se, jag ska mörda den här. Uh, varför var det el redan i den här? Jag har ju inte kopplat in den i någonting än. Och varför är det essence i den här också? Det är ju bara några få skelett som har dött. Eller får jag asmycket essence av skeletten som kommer ut här? Och liksom hur fan kan jag ha el? Döda eller? Nu hugger den inte längre. Det måste vara något jättebuggigt med den här. Känns som det i alla fall. Grinder. Så. Massa essens i. Ah ja, det är bara bra det. Eh, jag ska nog sätta väggar här också så att de inte åker ut. För de ska ju, alla åker in åt sidan. Så jag måste sätta liksom. Sådana här in hit så ifall de går iväg. Så alla ska in till mitten där och sen ska jag sätta vägg där. Så jag ska bara hämta lite köbbel. Köbblerino, köbblera. Uh, köbbel, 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 köbbel. Och så gör vi såna igen. Att det är så tyst ljud här, det är för att uh, Jag har såna mufflers här nere. <laughs> Och det där är mitt skräprum. Det är Kims gamla rum. Hon kör ju inte här längre så jag får använda det som skräprum. Sådär. Så sätter vi väggar här. Så ska ni inte kunna röra på er. Men hör du... Sen är det bara föra ut essens från den här på baksidan. Till. Uh, antingen en tank eller direkt in i, som jag tänkte då, direkt in i, i mobbspånen egentligen. Eller om man ska ha tank emellan där kanske. Tror jag nästan ska ha. Det är nog säkrast. Och så sätter vi Tauk här också. Allt rätt där. Så nu kommer de åka in i mitten där hela tiden. Så kommer de mördas. Och frågan är om jag ska ha ett fönster här kanske? Så jag kan se, se in till alla. Vad som händer där. för... Jag... Det är osäkert vad som händer i... Eh, där inne. Jag tror jag hämtar ett glas. Öh... Eh. Schwöpp. Ska jag inte jag misstaget igen och... Och slå sönder de där här som vi gjorde i ett annat avsnitt. Pow. Pow. Så. Men de åker ju inte dit. De glider in i blocket där. Hmm. Det inte meningen. Ja, jag får kika lite på det här. Nu tror jag fixat det, jag flyttar ut de här liten bit bara. Men okej. Åker... Ja, där då, det var bra. <laughs> Så. Eh, och då behöver den mer energi. Ja. Jag behöver även eh, tömma den här på föremål. För att de här har ett osynligt inventory som man inte ser. När man högerklickar på den så har den ju inte alls Kom på, nej. Det var inte den. Eh, men de, <går> de ska ha ett osynligt inventory i alla fall som man måste tömma ur. Så jag måste hämta en konduit för att kunna tömma skiten. Vi tar... Uuuh, tar jag det? Oh, konduit. Det har jag ju för fan här uppe. Item konduit. Och sen tar vi, eh, om vi har någon papper korg redo? Eller ifall jag använder den sista. Vad heter trash? Uh, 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 uh. Mm. jag vill ju ha ben därifrån förresten. Som jag gör.. Om jag gör filter också. Skulle vi kunna göra. Uh, ska jag hämta med papper då i så fall. Då ska vi göra ett uh, itemfilter till den, Så kan man hämta ut uh, ben och lägga typ i en barrel. Och allt annat åker in i en papperskorg. Så ska vi kunna göra. Schwupp. Så tar vi resten av Papidusarna. Eh, nu ska vi se. Filter heter den. Och en, eh, en tossig liten.. Kista. Börjar få slut på Inventory Plats. Har för mycket sten här känner jag. Det lägga av lite. Så jävla mycket grejer här. Ja sen hade jag ju ben på mig som vi kan lägga där. Sen skulle vi ta och passa på egentligen och göra en till kista. Vi tar alla de här så tar vi en sån. Så vi ska göra den här Barreln. Nu ska vi se. Jag gör en till kista. En sån och sen Wood runt den så blir det en Burrel. Så och sen tar vi järn. Fem järn. Och en Hopper. Här är ett projekt som jag gärna vill få igång. Det skulle vara så coolt om man kunde få eh, den här typen av diamantfarm också. Nu skulle jag ta och lägga mig tror jag. Nej, snart. Um, men jag är snart tillbaka Ni har pilat fram lite mer kläder eh, under näsan. Jag ska få in mer eh, el och sen ska jag försöka få igång just det här conveyor också så att det ska, eh, så allting sitter klart och jag ska få ut lite essens och sånt. Men jag ska bara sova så att det är mycket väntetid och så. Så jag tänkte vi skulle ta en titt här också. På mina diamanter som jag har här inne. Min lilla diamantfabrik som jag gjorde i förra avsnittet. Så här går det. 57 diamanter. Så bara man fyller på kol hela tiden här så kommer den att hålla på. och shit vad mycket sulfur. Det har jag har ju tydligen tömt den här en gång. Så här kommer det diamanter titt som tätt. Så här måste jag tömma på obsidian tror jag. Lite granna. Jag tror att den andra kan vara full med Flint också, sånt där måste man hålla kollet på. försöka tömma ur den här lite ibland. Nu ska vi se, där. Nej det var inte så mycket flint i den, det var bra skit. Den här har ingen ström. Okej, okay. jag skiter den här just nu. Den får, den får köpa på där. Nu har jag hämtat mina liquid tanks. Har jag, nej har jag inte. jag Ska hämta såna pressurized fluid tar vi, ja det blir bra. Så ska vi försöka kolla det ut här hur vi ska göra det här. Så här ser det ut nu. Jag har kopplat in el. Jag måste få ut föremål från den här. Och jag måste pumpa ut liquid från den där då. Så... Eh, vi gör såhär, slänger bort lite skit så. Här under skulle jag kunna ha... Eh, nu ska vi se om jag ska ha el... Har jag där uppe, vad säger jag? Jag ska inte alls ha el. Jag ska ha... Något filter här under tror jag. Jag tror vi gör så i alla fall Jag slänger ut den där. Så. Så jag ska komma ner föremål här. Item conduit, Ut därifrån. Eh, och sen funderar jag på om jag ska ha en kista här. Och sen filtrera därifrån. Så jag får behålla alla ben. Ut i en barrel och slänga allt annat. Eh, så tror jag nästan jag gör. Jag hämtar en kista här. Så vi se vad den här. Den där har jag grejer i ja. Asså alltså det är så dåligt frame här, 20! Det är sjukt dåligt. Börjar ta slut på trä också. Har ni något bättre förslag till det här så, ja, som inte innebär typ ett ME-system? För det kan jag inte göra det här Så får ni gärna komma med för förslag på det också. Men just nu så tror jag att vi gör så här, att vi sätter en sån där och eh, kör insert på den och extract på den. Så ska det komma lite föremål här, tror jag i alla fall. Ska se om du börjar ploppa ut något skelett här snart. Jag kanske måste släcka ner mer, jag vet inte. Där kommer ett skelettus. Så, härifrån i alla fall. Så, skulle jag kunna ha... Vi gör så här. Så, så ser man benen där. Och sen kör vi in item conduit där. Uh, och den måste jag se till så att den är... Precis, den går utåt där. Den ska gå in. Insert. Till... Uh, kistan och där går det ut och här... Ska jag sortera. Uh, vi ska sätta in ben i den. Och den ska vara så och vi ska ha ben där. Så då kommer alla ben uh, åka in i den där. Så om jag... Ja precis nu kommer det ben här. Bra skit. Så. Uh, och resten. Istället för att det ligger kvar i kistan. Så ska vi ha det i typ en trashcan då. Hur gör man en sån? Får att, uh, sten där för mig att det är upp på cobblestone och en kista. Jag ska nästan ta och hämta lite trä när jag ändå håller på här. Så, det räcker. Så där. så gör vi en kista av det. Resten kan ligga där och skräpa. Eh. Så var det fem cobblestone. Har jag plats med det här? Ja, där har jag cobblestone. Så jag behöver tre där och sen en, två, tre. Så gör vi en sån där trashcan. Nice! Så allt man slänger in i den här försvinner helt sonika. Och det kan vi faktiskt bara sätta typ.. Ta bort lite här. Så. Uh, kan vi sätta den.. Där och sen item conduit där. Så går det ut där och insert där ja. Och då borde det.. Efter att jag har tryckt av den så borde grejerna försvinna här ja. Så allt.. Alla ben sparas i barreln. Så det är bra. Det är nice som fasen. Sådär. Så då ska vi täcka igen här. Uh, jag skulle ha lite sten på mig till. Nu ska vi se. Nu ska jag få in. Jag ska få ut mobbelsen så härifrån. Med hjälp av sån här pressurized.. Här. Fluid conduiter. Och då ska jag få in det. Om jag ska göra en.. Uh, en tank här till exempel då. Om man sätter alla tankar som vi redan har här. Så vi får en jättehög tank. <laughs> Och sen kör vi in.. Där. Till.. Dit. Och då ska den tanka in mer här. Tror jag. Extract. Och insert. Det kanske inte fanns så mycket mer i den. Ja, men det är ju essence där. Ska vi göra någonting annat av det här? Det kanske inte är essence i de här. Liquid XP. Nej det är inte samma. För jag hade, då måste jag konvertera på något sätt. Jag tror man gör det med typ en bottler. Då har jag för mig. Hmm eh, För det jag använde i creative mode det var en.. Eh, drum heter den, tunna. Och en sån har ju inte jag. Då var det ju essence drum. Sån här ska jag göra. Grinder, sewer. Ah, sewer kan vi ha. Gör en sewer så får vi essence av experience orbs. Så det jag kan göra att jag kan göra en sån här. En shower. Från Open Blocks XP shower. Och sen kan jag få det att uh, spruta ut XP in i en... Vad heter den? sewer Har inte jag gjort en sewer redan? Nej det var det jag skulle göra. Det var därför jag hade förberett den där grejen ja. Nu blir det extra mycket här. Hoppas det hänger med.